Välkomna till den här andra delen. Nu ska vi ta och titta på den almighty punktlistan. Jag har fått ner en del saker att tänka på. Från det att du tänker att starta igång en sajt till det att den är uppe och snurrar på, så kan det finnas en del saker att tänka till på. Jag tänkte att vi skulle ta och gå igenom den här listan av visdom och se om vi hittar någonting som kanske kan passa in. Till att börja med då, om vi ska göra en sajt, måste vi verkligen ha ett CMS. Jag menar, det finns faktiskt en del grejer som är lättare att göra. Om vi bara ska upp en snabb sida som ska göra någonting, det finns ju faktiskt möjligheten att sätta sig och knacka lite HTML också, som man gjorde på den gamla goda tiden, 1995. Det finns anledningar till varför man kanske inte vill ha just en WordPress-sida till allt möjligt. Ska du ha ut någon liten information bara, så är det faktiskt inte farligt alls att knacka lite HTML. Behöver man verkligen en CMS för det ni vill göra, så att säga? Faktiskt någonting att tänka efter på. WordPress är ju, som vi har nämnt tidigare, inte det enda CMS:et på hela jorden. Det finns ju faktiskt ett par till. De största är ju Joomla, Drupal och WordPress. Det är de tre absolut största CMS:erna som finns att välja på. Sen finns det ju såklart jättemånga kommersiella varianter också. WordPress är en fullvärdig CMS. Det har vi kommit fram till tidigare. Rötterna i WordPress är ju ändå det här bloggliknande tänket. Om du vill ha en sida som är mer statisk av sin natur, så att du ska ha en e-handelssida till exempel, då skulle jag faktiskt kanske först och främst rekommendera Joomla. Joomla är ett CMS också det, ett väldigt bra open source CMS som är extremt flitigt använt, som har till exempel färdiga moduler för att bygga webbshoppar. Du kan göra en webbshop i WordPress också, visst kan du det, du kan göra allt i WordPress, men WordPress är inte riktigt tweakad för att hantera till exempel en e-handelssida. Joomla å andra sidan, den är mer tweakad för sådana saker. På samma sätt som att cyklar är mer tweakade för kortdistansturer och bilar är mer tweakade för mellandistansturer, så att säga. Jag kan inte säga att WordPress eller Joomla eller Drupal, jag kan inte säga vilken av dem som är bäst, eftersom det är, vi kan inte jämföra skruvmejslar och skiftnycklar hur som helst. Liksom, det är olika verktyg helt enkelt, man har dem till olika saker. Till en del saker så är WordPress det uppenbara alternativet, och till vissa saker så är Joomla det uppenbara alternativet. Frågan dock vi skulle ställa oss var, behöver vi verkligen ett CMS för det här, eller kan vi knacka lite HTML istället? Kan vara värt att tänka på. I WordPress så har vi ju ett admin-interface, och via det här admin-interfacet så gör man ju allt möjligt. Olika användare kan ha olika utseenden på admin-interface eller olika funktionalitet. Kanske kan det vara så att man behöver funktionalitet i WordPress som inte finns rakt i lådan. Kanske kan det vara en bra idé att leta efter plugga som ger den här funktionaliteten som kan tänkas behöva. Vill man göra något speciellt så kan det vara en bra idé att försöka hitta en plugin för det här. Någonting som dessutom är nästan ännu viktigare att tänka på är plugins för att minska funktionalitet. Om du gör en sida och du vet om att dina användare inte är några direkta hackers, så kanske du vill ha absolut så lite som möjligt på admin-hemsidan. Och i sådana fall så finns det då plugins som då kan minska antalet grejer som går att göra ifrån admin-hemsidan. Inte ur en säkerhetssynpunkt, utan bara ur en användarvänlighetssynpunkt faktiskt. Admin-hemsidan, när vi ändå är inne på den, den har ju sitt utseende. Den ser ut på ett visst sätt, så att säga. På samma sätt som man kan skinna om WordPress i sig, på samma sätt så kan du faktiskt skinna om hur admin-hemsidan ser ut. Dock så kan man ju säga som så att jag har inte hittat några direkta plugins som gör att du får ett annat tema på admin-interfacet. Normalt sett så får du faktiskt vara inne och böka lite grann i CSS
filerna själv. Men det finns i alla fall den möjligheten att du alltid kan använda den här wp-admin-css-filen för att bygga ut och göra om och ändra på det sättet som du önskar på just den här sidan, så att säga. Så möjligheten finns. Lite mer saker att tänka på. Någonting som går att använda på en WordPress-sida är naturligtvis kategorier, och det finns taggar också. Du kan lägga olika poster i olika kategorier. Vissa kategorier kanske handlar om bilköp och en annan om cykelförsäljning, och det finns ju många kategorier som man kan tänka sig att välja på. Taggar, ni vet, man kan ju skriva till varje post ett visst antal sökord, så att säga, och de här sökorden kan ju bilda ett sånt här sökordsmoln som vi har tittat på tidigare i kursen. Däremot så kan det nog vara en bra idé att tänka till vilken strategi ska vi använda för just kategorihantering. Om vi nu ska ha någon kategorihantering så kan det vara bra att veta om vilken strategi som vi ska använda för det där. Till exempel, hur noga ska vi vara med att folk skriver taggar? Hur viktigt är det med taggar? Ska vi använda taggar överhuvudtaget, eller måste vi ha taggar, och ska det vara lösa regler på hur man gör taggar, eller ska vi ha strikta regler? Vi har en speciell ordbok med vilka taggar som får lov att användas eller inte. Så vad det gäller kategorier och taggning så är det också en hel del saker att tänka på faktiskt. Mer att tänka på själva sidorna eller inläggen som vi gör. Du vet, man kan ju göra både sidor, och det är det som kallas för pages, och så kan man göra inlägg, det som kallas för post. Man kan göra både sidor och inlägg i WordPress. Om ni kanske kommer ihåg det, så varje gång man gör en sida eller varje gång man gör en post så finns det ett fält längst ner som heter Custom Fields. I Custom Fields så får du då möjligheten att ge vad som helst för metadata om just det här inlägget. Ska sådana grejer vara med? Om du till exempel ska använda dig utav väldigt många statiska sidor, i sådana fall så kan du alltid ta och starta igång lite tankeverksamhet runt om det ska finnas sådana här page templates, det vill säga något statisk mall för hur sidor ska se ut och så vidare. Om man ska dessutom använda sig av mycket statiska sidor kan det ju vara definitivt värt att tänka på hur ska de här sidorna relatera till varandra. Vi kan landa i en sits där vi behöver en navigation på sidan. Då kan det vara bra att tänka på alla saker som har med navigation att göra. Till exempel att informera om var i webbsidesträdet befinner man sig för tillfället, hur tar man sig tillbaka och sådana där saker. Vidare så har vi ju alltid en framsida, det vill säga den första sidan som man kommer till. Ska den här första sidan vara en statisk sida eller ska det vara senaste bloggposterna som jag har på den här sidan? Jag tänkte visa hur det kan gå till där. Om vi tittar på sidan som vi har tillverkat oss än så länge. Under Site Admin så hittar vi under Settings och Reading. Här finns det nämligen en inställning för det där, Front Page Displays. Och då kan man då välja om man ska ha senaste posterna på det sättet som vi har just nu, eller om vi vill ha en statisk sida. Då kan vi då välja vilken sida som vi vill använda. Just nu finns det bara en sida som heter Sample Page. Det är den man får med från början. Trycker vi på Save Changes och tittar på vår sida. Då kommer första sidan alltid att innehålla en statisk sida, en viss statisk sida. Och kanske så vill du ha första sidan som en statisk sida där du presenterar dig själv eller ditt företag eller vad det kan vara. Och därefter så kan man då klicka sig runt för att hitta till exempel nyheter. I sådana fall så skulle man kunna tänka sig att vi har på den här sidan navigering, och det här är så att säga huvudsidan. Och det här med att göra nyhetsposter så att säga, det kan ju vara någonting sekundärt som man kommer åt någon annanstans ifrån. Nu vill jag i och för sig ha vårt verktyg att alltid visa upp
de senaste posterna. Så då är det bara att ända tillbaka och titta hur vår hemsida ser ut. Och där har vi då tillbaka vårt gamla välbekanta utseende. Så, det finns lite olika saker att göra och du kan välja själv såklart om du vill ha de senaste posterna som framsides stoff eller om du vill ha en statisk sida som ska visas upp först. Fler grejer att tänka på. Permalänkar. Ni vet att man kan använda den här Module Rewrite i Apache för att låta till exempel WordPress att skapa såna här permalänkar, det vill säga att du får länkar som ser ut som /2011, /månad, /dag, /postens titel och så vidare. Man kan använda den här Module Rewrite i Apache för att få till det där utseendet. Om man vill det så kan det vara jättebra att tänka redan från dag ett att det är det utseendet vi vill ha. Så att man har tänkt igenom hur man vill ha sina permalänkar före. Det är nämligen lite krångligt att ändra det där i efterhand. Om vi ska använda shortcodes på sidan. Vad shortcodes är, det kommer vi till alldeles strax. Ska vi använda shortcodes så måste vi tänka till före vi börjar. Vilka shortcodes ska finnas och precis hur vill vi att de ska fungera. Därför att om du gör till exempel en shortcode som bäddar in YouTube-videos till exempel. Du vill inte ändra den efter att ha drivit sajten i något år eller sådär. Då är nämligen alla dina poster nerkluddade med shortcodes som helt enkelt kanske inte fungerar längre. Så shortcodes, tänk igenom sådana grejer från början så att ni inte behöver ändra på det efteråt. Och ännu mer grejer att tänka på naturligtvis, det mest grundläggande kanske. När du installerar WordPress, vad kan WordPress? Vad kan det från början så att säga? Ur lådan, vilken funktionalitet får vi med WordPress och vad behöver vi plugga till för att kunna lösa? Att seriöst titta på vilka pluggar som finns och att utvärdera de här, det är en jättebra grej alltså. Sen är det ju dessvärre så att säga så att en del pluggar utvecklas som token och sen så kanske något händer så att utvecklingen bara helt avstannar. Det kanske oftast är så att det är en person som sitter och utvecklar ett visst WordPress-plugin och sen så kanske han får någon annan hobby eller liknande och då kanske pluginet förblir helt omaintainat. Då kanske man fått över hanteringen av det där själv eller liknande. Man kan stöta på problem i alla fall. Vi pratar ju som sagt inte engelska i det här landet. Vi pratar ju ett annat språk, något konstigt språk som heter svenska som nästan ingen människa på jorden kan prata bortsett från oss. Nu råkar det vara så att WordPress finns översatt till svenska. Så i Sverige så kan vi använda en svensk version av WordPress. Däremot så kanske vi använder massvis med olika pluggar och huruvida de här pluggarna är översatta till svenska eller inte, ja, det återstår ju att se va. Har de som har gjort pluginet tänkt på att göra det här multinationellt så att vi lätt och smidigt kan gå in i en sån här language-fil och lägga till språket svenska eller inte? Så det kan vara ytterligare saker att tänka på att det kan tillkomma en del extraarbete till exempel om vi inte använder engelska som språk för våran sida. Nästa grej, nästa pekpinne att dra i skjortärmen får bli manualen. Ofta så gör man en WordPress-sida och ibland så ska man ju ha den för sig själv så att det ska bli ens egen personliga WordPress-sida. Då spelar den inte så himla stor roll. Men allt som ofta, speciellt när man jobbar med det, så är det ju inte du som utvecklare som sedan ska använda dig av sidan. Det är inte du som utvecklare som ska driva sidan och publicera grejer på sidan. Normalt sett så sitter det ju en utvecklare som levererar en färdig hemsida till någon och det är någon annan som då ska fylla hemsidan med information. Där kommer manualen in i bilden. WordPress är en CMS, Content Management System. Det är upp till WordPress att hantera innehållet på sidan.
Men som utvecklare så tycker jag naturligtvis att WordPress är väldigt intuitivt och trevligt att använda sig av. En människa som däremot aldrig har suttit bakom dashboard kan nog bli lite skraj när man ser det första gången. Tänk på att om du levererar en webbsida, se alltid till att göra en manual som beskriver exakt punkt för punkt hur gör man de vanligaste grejerna. Hur lägger man upp nya grejer på hemsidan? Hur tar man bort grejer? Hur ser man till att filtrera eventuella kommentarer? Hur gör vi om vi har fått någon ny produkt som vi ska sälja? Hur gör vi för att ta kort på produkten och få upp infon på hemsidan? De här vanliga rutingrejerna. Tänk på att göra en manual som beskriver hur det där går till. I pappersform, det funkar strålande. Eller varför inte göra en liten videomanual om hur man gör det? Videomanualer brukar vara mycket lättare att följa, så videomanualer, det är bra grejer det. Så, glöm inte av att göra en beskrivande manual för hur man använder den sajten som ni levererar till någon. WordPress på bantning, ja. Antagligen som sagt är det som så att om du levererar en WordPress-driven sida till någon så är det antagligen inte du som kommer att vara den primära användaren. Troligen så kommer du att säga nu är det klart och ge mig mina pengar och sen så slutar du på det stället och går på nästa uppdrag och gör en annan sida till någon annan kund och tänker inte mycket mer på den tidigare kunden så att säga. För att det där ska funka så bra som möjligt så ska du se till att du bara använder det som verkligen behövs på sidan. Dashboarden är nerlusad med funktionalitet från början. Kanske måste den inte vara så. Kanske är det som så att det är många saker på dashboarden som inte alls behövs. Och kanske är det många saker som du inte ens vill presentera för användarna. Användarna, ja. WordPress definierar upp 10 stycken olika klasser av användare. Den minst kraftfulla har level 0. Det är helt enkelt bara en subscriber. Den kan inte göra något. Den mest kraftfulla heter nummer 10. Det är den som vi använder när vi tillverkar våra webbsidor, när vi laddar hem plugins och gör teman och laddar hem teman och lägger på sånt där. Då använder vi level 10 som då är admin. Det finns många fler kategorier än dessa två. Om vi tittar på våran sida under Site Admins, så som administratör så får jag upp en sån här dashboard. Det är jättemycket saker på den här dashboarden. Jag tänkte att om vi går in under Users och trycker på Add New, så kan vi då skapa oss en ny användare. Låt oss säga att vi gör en användare som heter Krille. Som heter egentligen Christian Olsson och har lösenordet Hemligt. Stavar jag rätt nu? Hemligt får bli mitt Uber-lösenord. Längst ner i den här listan väljer jag vilken roll den här nya användaren ska ha. Administratör, det behöver vara en person som kan ändra precis vad som helst på hela sidan. Troligen är det bara en person som behöver vara administratör. Därefter så finns det rollen Editor som inte kan göra administrativa saker i WordPress. Däremot så kan editorn skapa kategorier, man kan göra inlägg, ta bort inlägg, editera inlägg och så vidare. Vi har kategorin Author som har rättighet att tillverka inlägg och så vidare. En author kan inte ta bort inlägg eller editera inlägg och så vidare. Låt oss säga att jag gör en användare, Krille, med rollen author. Ser vi här i listan att vi har fått en användare, Krille. Så jag tar och loggar ut min administratörsanvändare och loggar in som denna nyskapade användare, Krille. Som vi ser på den här sidan så är det betydligt färre saker här. Om vi tittar på vår dashboard så kommer jag inte åt några settings eller sånt där.
Jag kan skriva inlägg och jag kan titta på inlägg. Jag kan inte göra så hemskt mycket mer än sådär. Jag kan kanske möjligtvis editera mina egna inlägg, men jag kan definitivt inte editera andra människors inlägg. Så det där är en fantastisk, smidig liten grej att kunna skapa användare i olika roller. Och då kan man då tilldela olika användare, olika levels. Men om vi verkligen undrar vad olika user levels kan göra, så finns det naturligtvis på WordPress-kodexen. Finns en kategori där som heter just user levels. Där kan man se exakt vilka rättigheter som följer med alla olika roller. Så rollhanteringen i WordPress, den är riktigt, riktigt bra. Och detta avslutar den här andra delen, så ses vi i nästa.